Halvnyheterna. Jag tycker Tony är den snyggaste killen på hela skolan. Jag får åka med på hans motorcykel. Nej. Är ni tillsammans? Vet inte, kanske. Men du då, Melitta, har du någon kille? Jag tror det. Varför har vi aldrig fått se honom då? Där är han! Hoppa på! Jag ska berätta en sak. Vi ses! Ja, om det nu skulle komma några spöken. Ja, men vi kan väl ses en gång i alla fall. Jag kommer att ta häcken full med lite. Det här är toppenjobb. Att slicka frimärken på kommunen, är det ett toppenjobb? Tänk dig lönen. Alltså jag får 2 öre för varje frimärke. Och de ska skicka 4 000 julkort. Det är 80 spänn, det är en full tank. Ja, men vi kan väl höras i alla fall. Ja, visst, jag kan ringa gratis från kommunen. Tror du att jag tänker pussa dig när du kommer tillbaka då? Du kanske har massor av klister på tungan. Det vill du nog. Är inte det din farsa? Alltså han har blivit helt knäpp. Ja. Ge honom denna så blir han glad. Ja, vi ses på julafton. Ja, jag måste sticka nu. Pappa? Va? Vem? Vad gör du? Ja, sånt kan man aldrig veta. Flyger hit och flyger dit. Och sen är det diket. Upp som en sol. Du är ju inte klok. Har du sett vår parabol? Den försvann igår. Kom igen när det är färdigt. Vi valde mellan gammal rosa och citrongud. Vad tycker du? Huvudsaken är att det är en glad färg. Ja, slottet i sig är ju ganska dystert, inte sant? Men, ja, man måste ju piffa upp det lite. Ja, man kan ju inte alltid ha allting till det gamla, eller hur? Vad har du där för något? Få se. Nej, men det är ju den här grejen som ni alltid kutar runt med. Vad är det för något? Är det en kikare eller vad är det? Nej, men du, vänta nu, se! Det är ju en sån film! Haha! Ta den! Filma mig! Ja, se, hallå, syns jag? Syns jag dåligt? Så, ja. Nej, men jag kan synas bättre. Titta! Ja, jag kan synas så mycket bättre. Så inte klokt vad bättre. Här kan synas lite, där kan synas. Ja, är det kul? Ja, men är det kul? Jag kan göra ögonbryn och näsa. Men du är ju inte alls farlig. Nej, men vem har sagt det? Tjenare, så! Melitta och jag kom underfund med att vi inte är farliga. Killevippen på dig, du! Ska vi ta gult? Eller kvockrosa? Eller? Finns det ett ljusgrönt? Det är gult. Jag vet. Stenen kommer ända ner från mitten av jorden.
Den låg där nere i den glödande magman, eller vad det heter. Och sen var det en vulkan som sprutade upp den. Stenar som kommer upp i vulkaner ramlar ner på marken. Den här flyger. Ja, men detta är en förtrollad sten. Det kanske var en skum trollkarl som inte hade någonting att göra. Så han uppfann en flygande sten. Det är för krångligt. Det måste vara något enklare. Som att den kommer från rymden. Är det enklare? Ja! Det är ju det enda stället där saker flyger omkring och inte väger något. Jag tror det är en meteorit. Lilan? Ja? Titta! Han började blinka så fort du sa meteorit. Det verkar som han vill något. Vill något? Vad gör du? Den passar. Det funkar! Det var inget batteri som skulle vara där. Det var den svävande stenen. Den där tomtenissen visste inte vad han snackade om. Språk! Vänta! Har du sett Språk? Vår robot? Nej. Vad kan han vara då? Säg det. Var är min färgburk? Saker och ting får fötter och springer av sig själv. Se där. Ska vi inte måla om här också när vi ändå är igång? Jo, visst, schackrutigt. Vad är det med då? Har ni käkat blängsylta med glosås, eller? Du vet att du står och snackar med två spöken, va? Men ta det lugnt, det är bara John och Staffan. De är dödschyssta. De har berättat allt om skatten och slottet och... Du kanske ni kunde berätta vart Språk har tagit vägen också. Språk? Han försvann när vi stoppade in den svävande stenen i honom. Vad tog han vägen? Vart tog han vägen? Vi har ingen aning. Eller hur, Staffan? Du har väl ingen aning? Ni ljuger, det ser jag på er. Va? Syns det? Hör ni? Han är bakom bokhyllan. En lönndörr. Det måste finnas en lönndörr här någonstans. Staffan, Sean, hjälp oss. Det låter som om han är i fara.